Hallå allihopa! Det är många som har frågat efter mitt recept på pizza, så därför har jag satt ihop den här videon så kan ni följa med och se receptet under videons gång. Vi ska börja med att lösa upp jästen i vatten och då har vi 6 deciliter vatten som ska vara 37 grader varmt. Och i vattnet ska vi lösa upp ett helt paket jäst. Så vi börjar med att hälla i vattnet. Smula ner jästen lite grann. Kör vi igång. Blanda upp jästen lite grann så vi får liksom ett grumligt vatten. Sådär. Det mjölet som jag har fastnat bäst för och nästan alltid använder, det är Garants vetemjöl special. Och här i så ska vi ha 1 kilo mjöl. Så vi startar maskinen och häller i mjölet. Innan vi låter mjölet blandas runt för mycket så ska vi hälla i 3 matskedar med mild olivolja och även 3 matskedar med matolja. Så vi häller i det. Och sen ska vi även hälla i 2 stycken matskedar med strösocker. Sen kör vi igång maskinen och låter den gå i ungefär 10 minuter. Sen ska vi hälla i 1 matsked salt och sen ska maskinen få köra på i 5 minuter till. Så startar vi. Sådär, degen har gått i 10 minuter i maskinen. Nu har vi alltså lite mindre än 1 matsked salt ska vi hälla i här. Och sen ska den här maskinen få jobba på i ytterligare 5 minuter. Sen ska den få vila i 30 minuter under lock. Häller vi i saltet, allt på en gång bara. Och så startar vi maskinen igen, helt enkelt. Kör vi! 5 minuter till. Sådär! 15 minuter har gått. Vi ska låta den här degen vila nu i 30 minuter under lock. Och sen så kommer vi tillbaka och då ska vi göra bollar av den här degen och sen ska den få vila ytterligare 30 minuter innan vi ska paketera den och lägga den i kylen där den sen ska få ligga i 3 dygn innan det är dags att grädda pizzan och käka en riktigt god middag. Så vi plockar loss här lite grann. Tar vi ett lock och sen låter vi den här vila över 30 minuter i rumstemperatur, både första och andra jäsningen. Så, ses om 30 minuter. Sådär, nu har degen fått jäsa i 30 minuter. Vi ska välta ut degen här på bordet. Inget mjöl behövs. Vi ska försöka arbeta så lite som möjligt med degen och liksom inte hålla på och knåda runt den för mycket. Jag brukar sikta in mig på att ha ungefär 183 gram per boll. Det brukar passa alldeles utmärkt för att skära perfekta slicer av, tycker jag. Ibland får man hjälpa degen att släppa lite här längs sidorna. Så vänder man bara bunken upp och ner. Låt bara degen ligga här nu och sen så skär vi liksom bitar från den som den är nu. Köksvåg. Vi siktar på 183 gram ungefär. Det är inte supernoga så, men det är bra att ha det som utgångspunkt. Lägger vi på den här. 161. En liten bit till. Sen tar man degbiten så här. Och då vill du någonstans behålla så mycket luft som möjligt så den finns här inne i, va? Så därför jobbar vi att liksom spänna ytan här uppe på liksom. Man drar på sidorna så ytan där uppe spänns. Den får inte spricka, men vi ska få en spänd boll framförallt på ovansidan. Sen får vi då knyta ihop den i botten. Så det enda vi gör är att liksom försöka hålla upp den så här, va? Hålla ett litet nyp under. Helt enkelt. Sen tar jag på sidorna. Bara nyper åt lite var som helst och flyttar den runt. Så här. Så man spänner ytan liksom hela tiden samtidigt som man nyper om. Nere i botten.
Och det kan vara lite klurigt ibland, det kan bli ganska kladdigt, men jag försöker ändå låta bli att inte blanda in mer mjöl här, utan när man jobbar med den en liten stund här, då är jag lite snabb på fingrarna, så brukar det släppa ändå. Som ni kan se här så får vi liksom den här spända ytan uppe på, för att när den här ger sig vidare sen så blir bollen alldeles jämn och fin. Så nyper vi om hela tiden. Så känner man liksom att nej, men okej, men nu börjar det liksom spännas åt här. Och då är det börjar liksom bli bra. Man kör ett par varv så här helt enkelt. Känner att man får hyfsat jämnt runt om också. Och sen nyper man sista gången här under. Kan man snurra lite grann och liksom trycka in. Så. Det är inte superduper noga hur den ser ut under till, så länge den är hyfsat ihopklämd och att vi håller en jämn yta här uppe på. Hyfsat jämn i alla fall. Det viktiga är att den inte har spruckit. Så. Och sen så tar vi en skärbräda och lägger bakplåtspapper på. Anledningen till att jag lägger bakplåtspapper är för att sen när vi ska flytta den en sista gång så är det enkelt att lyfta pappret samtidigt som man fångar upp den utan att återigen behöva hantera degen för mycket. Man vill liksom att den ska liksom få sköta sig själv där nu. Så nu kör vi på en ny. 160. Ja. 190. Det funkar idag. Sen när man gjort det ett par gånger så går det ju verkligen, verkligen snabbare. Skulle den spricka uppe på här, uppe på ytan, så är det bara att köra på. Så sträcker du ut den ytterligare så att säga. Det är viktigt att du inte lämnar den. Eller att du liksom bara trycker ihop den för mycket och så. Så. Och så gör vi en liten snurr. Så. Viktigt att tänka på här också är att inte lägga dem för tätt. Hålla någon liten bit emellan så att de kan få ge sig upp. När jag har gjort alla degbollarna så ska jag lägga en kökshandduk över det här och låta dem jäsa i 30 minuter till i rumstemperatur. Det är fint väder idag så det går alldeles utmärkt här ute i utrymmet. Det kan kännas som att det är extremt mycket jobb med det här, men jag kan säga att det går väldigt enkelt. När man liksom har gjort det en, två gånger så går det bara farten. Som här kan du så se att den är inte helt jämn, va? Men i takt med att man bara precis bara nyper åt. Det är inget konstigt med det. In under så. Nyper vidare. Bang. Så kör vi. Nyper vidare. Till man får upp en riktigt slät och fin yta. Inte ta för stora bitar. Den är så pass stark den här degen nu ändå. Och så nyper vi ihop det. Trycker in den så. Där. Sådär. Vi ska på två stycken kökshanddukar här. Vi ska få jäsa i 30 minuter och sen ses vi igen. Sådär. Nu har degen fått jäsa andra och sista gången i 30 minuter. Jag har inte köpt några bra burkar nu. Så att jag kör på fryspåsar. Och då är det 3 liters. Och då är det här, då vill jag liksom enbart lyfta degen, flytta in i påsen och hålla samma sida upp hela tiden. Sen när vi kommer till utbakning ska den sidan som varit uppåt hela tiden även vara uppåt då och få tomatsås och fyllning på sig. Så vi lyfter upp den lite lätt så här. Inget mjöl behövs. Så. Och så lägger vi ner den där. Sen försöker vi få ut lite luft. Men det får ändå sparas lite. Jag har knuten lite längre ut så det kan jäsa och röra sig lite här inne. Det är ju så att först jäsa den upp och sen så sjunker den ner igen. Så. Sen ska det här ligga i kylskåpet 3 dygn innan det är dags att baka pizza.